Så guys, vi ska svara Hello Neighbor. Okej. De måste titta. De måste titta i svin. Förlåt guys. Jag var inte riktigt där. Följt med. Nu, tryck. Ja, fortsätt. Röda channel. Det var bra. Vad är det? Just så. Gå från huset. Där halloween är det. Är jag i lilla huset eller lagom huset? Eller i källaren eller något? Gå ut nu. Vad får hon se? Era hästarna. Era huset. Gå in nu. Jag är rädd. Ska jag göra det? Ska jag göra det, Josefin? Va? Nej! Ska jag göra det? Vänta. Får jag göra det? Nej. Va? Nej. Men vi ska inte gå in i huset. Här är den ryggsäcken. Inte här. Jag ska bara göra något. Jag ska göra något. Gå till powerbox. Då. Man får en tår som måste... Idag ska vi visa när vi går i en basement. Visst? Mm. Kan jag prova nu? Vänta. Nej! Och så ska jag visa något annat. Vänta. Snälla. Ska vi ha crowbar där? Vet jag vad vi ska göra. Gå till train. Upp hit. Ska vi göra så? Nej. Vänta, filma. Se. Okej, vi ser vad jag säger nu. Visst. Upp hit. Ska vi hit. Vänta på en train. Filma. Men vi ska inte åka till det.
Nu tar jag ner den här. Kluta. Tänkte väl. Då går vi hit. Går vi igenom här. Tittar vi. Kan jag gå in där nu? Har du gjort det länge? Du, den längre. Titta. Sluta. Jag tänder upp på det. Där. Godnatt. Titta. Vänta. Nu min tur. Jag ska visa något. Va? Så jag inte. Nej. Har nu du gjort jag om? Jag måste bara dö. Vänta, visa. Den viktigaste av dem alla. Ska visa. Sea train. Måste in igen. Men visa. Snälla. Hur ska vi ens sluta? Jag visar. Nu ska vi gå till det där rummet igen. Va? Nu ska vi vänta när han ska. La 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 la. La la la. Men visa. Jag visar. Slutade jag det där? Sluta! Jag vill göra så. Okej, vi bara går in. Hej, jag är Radagi. Bardo jalapovat na moj nakal. Lichi sets. Visa. Jag är bara sådär. Sådär skulle jag. Det är en fin tusen. Titta. Snälla. Nu är den kväll. Sluta. Jag så. Pilla inte i ditt. Nu vill jag inte göra mer.